Okej. Tar vi det igen. Vart befann du dig natten till lördag mellan 20.30 och 23.50? Pappa? Jag har redan berättat det här. Ja, men du, har du någon alibi? Ja, jag var hemma hos Mille. Jaha, ja, okej. Okay. Men fast finns det någon vittne som kan intyga att du var nykter? Ja, du, pappa, inte mig. För svara på frågan här, för att annars tar vi in mamma. Det vill du inte, va? Nej, vi behöver inte ta in mamma. Va? Nej, just det. Så du svarar på frågan. Mm, okej, okay. Kan lösa det här. Ja. Jag svarar på dina frågor. Bra. Enligt GPSen här så var du 50 meter från Millas hus. Men GPSen? Till 20. Ja. Ja, vadå GPSen? Förföljer du mig? Nej, det är ju GPSen som... Alltså, ursäkta mig. Ursäkta. Förlåt. Den här bad cop-stilen, den kanske inte är så dum ändå. Nej. Den här typen av förhörsstil är kanske inte helt optimal. Normalt ska man ju undvika att hota och skuldbelägga. Ton och tillfälle måste man ta i akt. Ja, tack så mycket. Jag håller med. Men man blir ju väldigt frustrerad när de här ungdomarna inte berättar någonting. Tack, exakt. Han säger ju ingenting. Det är som att prata med en mussla. Ja, jag kan förstå att det är jättejobbigt. Och blir man upprörd så är det kanske inte en enorm katastrof. Men generellt så är det bättre att fostra en bra relation i stort. Mm, hur? Hur? Är du öppen och ärlig själv så kommer också ditt barn bli öppet och ärligt. Mm. God. Mm, god relation. Mm, jag tycker det. Okay. Ja. Jag kanske lägger något i det. Ja. Men du som ändå är psykolog, du måste ju också hålla med om att det här är ganska svåra grejer. Ja, men så är det. Man ska komma ihåg att alla ungdomar är olika. Mm. Det finns ju de som inte ens är intresserade av alkohol. Men det finns generella tips och råd. Mm. Och ett av dem, det är ta inte upp alkoholen mitt i en konflikt. Nej, just det. Vi ska vidare nu. Så, lovar du att du kommer hem vid 11 då? Mm. Men, va? 11? Hur skulle jag komma hem 11? Mm. Okej, okay, men om vi säger, kan vi ettish då? Ettish. Ja, nej, jag får se om det där. Alltså. Var ska jag du? Får se. Ut. Ut? Vart? Mm. Utomhus. Sådär, bara liksom. Det är open air, eller? Open air, men lägg. Ja. Du, jag vill ha, du ska ladda den med så. Ladda den så att jag kan nå dig. Ja, alltså, även ett samtal som slutar med att dörren slängs igen. Mm. Där dröjer jorden kvar. Han vet vad som förväntas av. Men är det inte lite otydligt? Alltså gränserna, är inte liksom risken att han blir gränslös? Nej, det är lite av en överdrift. Just i det här fallet kan du ju kommit överens om att han ska höra av sig vid en viss tid. Och är det så att man har en gemensam aktivitet, då kan man faktiskt vinga runt till de andra föräldrarna och kolla vad de har sagt kring tid. Men om de här reglerna bryts, vad gör man då? Ja, behövs det. Sitt ner och gör ett gemensamt avtal om vad som gäller. Ja, men vad bra. Då stannar jag ute tills klockan 5. Och by the way, ingen ringer till föräldrar längre. Så att, det var med det. Nej. Men det här var ju inte en gemensam överenskommelse. Nej, det var det inte. Nej. Och i slutändan så är det ju faktiskt du som vuxen som är ansvarig för ditt barn. Och det är du som bestämmer. Men vad gör man då om ens barn sitter i köket en morgon och är bakis? Då förbjuder jag dig att dricka alkohol överhuvudtaget. Aldrig mer i hela ditt liv. Alkohol är inkörsporten till knark. Sen hamnar du på gatan, blir prostituerad. Oh my god. Men ta av luren, ta av luren. Det sparas inte på krutet där inne alltså. Nej. Herregud. Jag är lite rädd för henne. Ja, kontroll av det här slaget faller ju sällan ut väl, va? I slutändan kan man inte kontrollera en människa fullständigt. Men vad ska hon göra då? Bara sjunga kumbaya och liksom bara ta det därifrån? Nej, är det så att man är väldigt orolig, då är det nästan alltid bättre att prata om den oron. Kanske snarare än att låta dem blomma ut på det här sättet. Mm. Så förstår barnet att man är väldigt orolig.
Nu ser hon lite lugnare ut ändå. Jag vill att du är rädd om dig. För din kropp klarar inte av lika mycket som en vuxen. Förstår du? Ja. Det var bara det jag sa. Och det där hade inte funkat på mig när jag var tonåring. Nej, men du hade nog känt att dina föräldrar brydde sig om vad du gjorde. Här kan man också lära ut konkreta knep till sitt barn för att säga nej. Jag fick faktiskt ett rätt bra tips av mina föräldrar som var att jag alltid kunde skylla på dem om det är någonting. Lysande exempel. Ja, det är ändå skönt att ha någon att skylla på. Alltså min pappa är helt sjuk i huvudet nu. Han säger så här att om jag dricker så kommer han ta min mobil från mig. Och göra mig arvslös också. Kan man verkligen göra så? Ta mobilen? Ja, inte det. Det är olagligt. Borde vara olagligt. Ja, nej, vänta. Jag tror... Ja, jag kan adressen. Vänta. Ja, våning 3. Ja, 2020 i koden. Bra. Hej. Alltså ni kan lägga era jackor i mitt rum där. Typ alla är där, men det finns kyl och sånt där inne. Hej! Vilka bjöd er? Vilka känner ni? Eller? Vem bjöd? Om du... Tjena! Förlåt mig. Nej. Du måste gå. Det funkar inte. Du måste gå tillbaka. Fortsätter komma, hur många som helst. Är det liksom någon naturlag att det ska bli så här? Att det kommer 3000 ungdomar så fort man liksom lämnar sin lägenhet? Det är lätt hört. Sen tror inte jag att alla ungdomar faktiskt nödvändigtvis vill ha fest bara för att det är föräldrafritt. Men jag tror att grupptrycket är ganska starkt att ordna fester av det här slaget när föräldrarna är borta. Men nu? Vad ska hon göra nu? Ja, i det här läget så skulle jag vara jättenoga med att man har en vuxen person att ringa, gärna två. Sen kanske du också kan ringa ett par gånger, bara för att stämma av. Men fast det här hände ju när jag var liten också, alltså när man själv var i den här åldern och man ringde och det var fest och plötsligt var liksom akvariefiskar paralyserade av skräck. Ja, och nu med sociala medier så kan det ju gå ännu fortare. Så att... Ja, det är ju tydligt det. Han vill bara hjälpa henne. Alltså nu börjar tiden ta slut. Men jag har fortfarande 1000 frågor kvar. Som exempelvis det här. Kan man bjuda hemma? Vad gör jag om mitt barn kommer hem full? Var får de alkoholen ifrån? För jag åker på festival. Dricker ungdomarna med nu för tiden? Eller mindre? Ja, det är många bra frågor. Tonårsparlören.se. Bra ställe att börja på. Men om du bara skulle ge oss ett råd här och nu, vad skulle det vara? Visa kärlek. Hur är det? Ja, det är bra. Vad gör du? Ja, alltså... Ja. Pappa, du kan vara lugn. Det vet jag. Ja, och du är med kompisarna. Hela tiden, va? Mm, det stämmer. Och så... Och, du tar väl ingen svart taxi eller? Nej. Alltså, pappa, du måste kunna lita på mig nu. Jag är stor, okej? Okay? Jag vet. Det är... Ja, du sträcker på dig och ler. Jag gillar tjejerna. Eller killarna. Ja, det gör de säkert, pappa. De ropar på mig nu, så att... Ja, jag förstår. Lite boys time. Ja, nu ska pappsen lägga på. Okay. Du vet att du kan ringa mig när som helst. Mm. Jag har pizza här. Jag lägger in det i kylskåpet då kanske. Eller vill du att det ska vara framme så blir det lite ljummet? Kan du värma mikron sen? Gör som du vill. Jag måste lägga på. Ja. Det här var ju ändå ett väldigt fint samtal.
Jo, men det tycker jag. Mm. I slutändan så handlar det ju om att vara närvarande genom att finnas där. Tonåren är en turbulent tid. Och många vill säkert pröva på vuxenvärlden lite grann. Vi har alla vandrat den vägen. Ja. Och den blir ju bättre att vandra om man har en kärleksfull förälder vid sin sida. Precis. Ja. Det tyckte jag var ett ganska bra slutord. Som jag kom på det. Vi tar det, va? Ja.